låst isolerad. Jag är satt i karantän. Men jag har toapappersrullar så det räcker några år. Handspriten kokar jag själv, men det mesta dricker jag upp. Och ett eget händigt munskydd har jag gjort. En kram, en klapp på axeln är ju inget vi vill ha. Nej, ett avstånd på en meter ska det vara. Man ska tvätta sina händer enligt en noggrann ritual. Och minst 30 sekunder ska det ta. Är det någon mer än mig som har börjat hamstra el? Batterier i en låda som jag har uppe på vind. Jag har lärt mig virka med en kurs på internet. Och att sticka lär väl bli nästa grej. En kram, en klapp på axeln är ju inget vi vill ha. Nej, ett avstånd på en meter ska det vara. Man ska tvätta sina händer enligt en noggrann ritual. Och minst 30 sekunder ska det ta. Man vågar inte nysa när man går ute bland folk. Bara nu att hoppas att man ej får allergi. Att jobba inom vården, det kan inte vara lätt. Patienterna man granskar på 2 meters håll. Och en kram, en klapp på axeln är ju inget vi vill ha. Nej, ett avstånd på en meter ska det vara. Man ska tvätta sina händer enligt en noggrann ritual. Och minst 30 sekunder ska det ta. Och minst 30 sekunder ska det ta. 30 sekunder, 30 sekunder ska det ta.